Jaha, ja. Har du fått någon älg idag då? Nej. Det gick trögt med det. Det gjorde det, ja. Jaha. Ja, men titta, där kommer hon också. Tjenare. Tjenare. Hörde ni, för 2 år sedan så var vi på semester i Spanien. Och när kom hem så var frun gravid. Och för 1 år sedan på semestern i Grekland. Och så när hon kom hem, då var frun gravid. Och nästa år när vi ska åka till Turkiet, då ska banne mig jag följa med. Ja, jag brukar åka på skidsemester. I år då har de infört datumstämpel på skidvalla. Vet ni varför? Nej. För att man ska veta när det är bäst för det. Hörde ni om han stockholman som kom till Västerljung och så råkade han köra på bonden? Så stannade han till och så vevade han ner fönsterrutan och så skrek han på bonden: se dig för! Då kravlar bonden upp och så säger han: tänker du backa? Ja, det var en häst som jag kände. Ja, nära släkting eller? Ja, det var på min mans sida. Och jag fann när hästen, han kom in på en bar. Och så dängde han huvudet i bardisken. Och så säger han till bartenden att: hörru du, jag ska ha en stor whisky. Och det ska vara 10 isbitar, den där stora whisken. Ja, så kommer bartenden in då. Ja. Bartenden kommer in och viskar: men ni isbitar i. Ja. Du, maneter, de har överlevt i 650 miljoner år trots att de saknar hjärna. Det är hopp åt vissa människor. Hörni vänner, hallå. Hallå, kan jag få berätta en sak bara? Och det är så jag har varit ute och rest så himla mycket den sista tiden. Och jag har varit i Bratsele, jag har varit i Jönsle, och jag har varit i Åsele, och så har jag varit i Sorsele. Har du fan varit i Arsene också? Nej, men jag har kört i trakten. Jaha. Oxmulle. Har jag berättat för er om min nya granne? Du vet, jag har ju nyss flyttat. Och så här om natten så kommer upp och han bankar på dörren så att jag tror att dörrfan ska trilla in liksom. Och jag kollar på klockan och den är 3:30 på morgonen. Ja, alltså det var ju bara en jävla tur att jag ändå var uppe och övade på min trumpet. Jaha. Ja, vet ni vilka som är lättast att operera? Nej. Politiker. De har inte mage till något. De saknar skaker, har inget hjärta, ingen hjärna och saknar fullständig ryggrad. Och dessutom är det ingen som märker någon skillnad om huvudet eller arslet byter plats. Ja, det var en gubbe som satt i en tågkupé och satt där och bolmade på en stor cigarr. Mitt emot den där så satt en liten dam och hade en hund i knäet. Ja, gubben har bolma på sin cigarr och till slut så blev den här damen lite irriterad som sa: nej, nu får ni sluta upp och bolma här inne för det är ju förbjuden. Men gubben har fortsatt att bolma och damen sa till igen att nu får ni sluta röka här inne för det är rökning förbjuden. Men gubben, han fortsatte att bolma. Till slut så blev damen så irriterad som tog tag i cigarren och slängde ut genom fönstret. Då blev gubben tog tag i hund och stängde ut den genom fönstret. Ja, då blev det lite konstig stämning där inne i kupén. Kom de in på stationen. Tittade damen ut genom fönstret. Får se hund komma springande på perrongen. Och vet ni vad hund har i mun? Cigarren? Nej, isbiten från förra vitsen. Det här växer staden, långt snabbare än vi kan tro. Nej, inget är oändligt. Vi får se på när trosa växer sig stor.
föräldrar köper.